Hej och välkommen till Siddhartas pärlor igen. Idag tänkte jag prata om hur stor skillnad olika storlek på seedbeads kan göra. Här ser vi lite olika storlekar. 11, 15, 8, 6. Och då här har vi då 15. Jag har gjort några pärlsnoddar i storlek 15, ganska smala. Jag har gjort en cabochon som är innefattad med 11 och 8. Och så längst ner en platt piote som jag har gjort med 6. Jag använder uteslutande japanska Miyuki, Matsuno och Toho samt tjeckiska Jablonex som är väldigt jämna, alla de märkena i storlek och med stora hål så att man kan gå igenom med tråd flera gånger. Så att relativt stora hål trots att det kan vara väldigt små pärlor och väldigt jämna i storlek och uniforma. Dock skiljer det lite grann mellan de olika märkena. Jablonex till exempel i storlek 11 kan skilja sig från Miyukis storlek 11. Även om att de inom sitt eget märke så att säga är väldigt jämna och fina. Jag tänkte här ser man då lite olika storlekar. Före såg vi en snod som var gjord i 15 här med 11, 8 och 6. Man ser att det är väldigt stor skillnad på hur mycket de bygger. Så att jag tänkte att vi skulle gå igenom här ordentligt de olika storlekarna, hur det skiljer sig. Så att här har vi uppräkningen, 11 är den vanligaste när man ska sy, kanske piote och andra typer av arbeten. 15 är minst. Jag har gjort en snodd här med 11 som 14 cm. Man kan se här de olika grammen att pärlorna väger ju mer eftersom att de är större, så att beroende på storlek, även om man gör samma längd, 14 cm i det här fallet, så skiljer alltså vikten på pärlorna ganska radikalt åt, förstås, eftersom att pärlorna är olika stora. Vi börjar med 15 för att kolla lite på storlekar här. Det är den minsta pärlan, väldigt, väldigt små, svåra att mäta, men man kan se här att den är håller sig ungefär kring 1 mm i bredd. De är svåra på det viset att de flesta nålar är alldeles för tjocka. Här har vi en synål som går inte att trä med. Jag har sharps som är speciella pärlnålar. Fastnar också för tjock. Däremot i butiken så har jag en väldigt, väldigt tunn pärlnål som de här 15 lätt går igenom. Så man måste tänka på att man måste ha en speciell nål om man har hemskt små pärlor. Storlek 11, lite större pärla. Ska vi se hur stor den är. Den är någonstans mellan 1 och 43-42. Brukar i alla fall Miyukis stanna på. Det skiljer som sagt lite grann mellan Jablonex och Miyuki här. Men annars väldigt små skillnader mellan pärlorna i samma märke. Synål, jag hade tag i en väldigt tunn tydligen, så att där gick synålen igenom, vilket är ovanligt för 11 eftersom att synålar ofta har väldigt stort nålöga. Här har vi då sharps, går också väldigt lätt igenom. Och naturligtvis också den allra tunnaste pärlnålen, ingen match alls att komma igenom. Så det var 15 och 11. Här har vi då dags för 8 som är kanske den storlek som de allra flesta mestadels kommer i kontakt med. När man gör vanliga halsband och kanske inte syr med pärlor. En del arbeten syrs ju i 8 och storlek 9 även. Och den är 2 mm på bredden, den pärlan. Så lite större. Och här har vi då storlek 6. Och den är naturligtvis störst då. Så Matsuno storlek 6, nästan 3 mm på bredden. Det är lika mycket i de här påsarna. Man ser ju att det är 50 pärlor i varje påse och det är lite olika hur mycket det blir. Och här ser man då jag har trätt på de här olika pärlorna på några sådana här provbitar som allihopa är lika lång, fast det inte riktigt ser ut så, men de är prick 1 inch eller 1 tum.
För de här siffrorna, de kommer sig av antalet pärlor som ryms på en tum, som är 2,54 centimeter på svenska. Men i praktiken så stämmer det inte riktigt med det antalet. Jag har provat och trätt, och det skiljer som sagt åt också mellan märkena, men en inch eller en tum är inte 15 i storlek 15 prick, och inte 11 när det gäller storlek 11 prick, och inte heller 8 när det gäller åttorna prick. Man kan nästan se här på att det definitivt inte är 6 stycken här på 6 sexorna. Jag vet inte om det stämmer, men det är i alla fall vad jag har läst och vad som ska vara grunden till de här, tror jag då, eftersom att det är så som det skrivs i alla fall. Här ser vi igen då olika storleksskillnader. Längst upp då har vi 15, sen har vi 11 och så har vi 6. 6 är ju väldigt buligt, och sen då som sagt den här platta pioten bygger väldigt bra, och det kan ju man använda till exempel armband om man vill ha lite bredd på det hela. Mycket pärlor säljs ju i hank, det hann vi inte riktigt se, men den är 50 cm lång, en hank från Jablonix. Och här har vi då den här innefattningen som jag har gjort. Och då har jag använt 3 olika storlekar för att göra den. Här har jag en annan innefattning som jag har gjort bara med älvor. Men som en lite finess kanske jag skulle då använda, istället för att göra en sån här platta som jag har limmat på, som jag sen kommer att limma skinn över, så kanske jag vill göra en innefattning med lite mindre pärlor för att omsluta baksidan. Och då kan jag ju slippa ha en först påsydd textil och sen limmad. En anledning till att vilja ha lite olika storlekar kan ju vara att få olika struktur. Här ser man då att jag har använt olika storlekar. Tack för att du tittade på den här videon. Det gick lite fort där på slutet, mycket att berätta. Men jag hoppas att du hann hänga med på de väsentliga delarna i alla fall. Välkommen att titta på flera videos, och tack som sagt för att du har tittat. Välkommen åter, och besök gärna butiken på www.sidharta.se och klicka på butikslänken. Prenumerera gärna på videokanalen så får du veta så fort det kommer någonting nytt, och jag finns på Facebook och Twitter. Ha det gott, och hoppas du har mycket kul med pärlorna i framtiden. Jag tänkte jag skulle göra en hel del mer videos för att stimulera kreativiteten, och fortsätt pärla. I butiken hittar du alla sorters seed beads i alla nästan storlekar, från Miyuki, från Toho, från Jablonex och Matsuno. Välkommen in. Ha det gott. Hej då.